Ja, jag ser att Nils Petter Sundgren sitter i publiken i år igen. Det är en sån grej jag har lite dåligt samvete för förra året, för att jag drog några billiga skämt om att han var gammal och jag vet att han blev lite irriterad, så att, förlåt. Jag träffade faktiskt Nils Petter här utanför innan och jag frågade om han hade sett Mammut. Och han sa att han hade sett flera stycken faktiskt när han var yngre. Så, nu ska vi